Men när jag ändå är här så tänkte att jag skulle quizza er på lite svensk film. Oh my god. Eller ja, svensk, vi får se. Ja, och ni tävlar med varandra. Så när ni tänker att ni ska svara så skriker ni ett namn. Så jag är enfallig domare, enväldig domare. Så jag kommer verkligen vara stenhård. Handlar det om filmen nu? Nej gud, nej. Det är så gamla frågor kan jag säga. Så nytt är det. Nej gud, nej. Ni ser hur litet det är. Alltså jag har aldrig hållit något mindre i min hand i hela mitt liv. Ja, så bra frågor. Är ni beredda? Ja, vi är beredda. På den välkända bilden från filmen Hon dansade en sommar från 1951 ligger en kvinna på rygg i gräset med nakna bröst och tittar in i en mans ögon. Vem är kvinnan på affischen som spelar den kvinnliga huvudrollen i den prisbelönta filmen? Alltså, Kristin, en par kan chansa. Ja. Alltså, jag skulle gilla om det var Monica Zetterlund, men jag tror inte att det var det. Har du någon gissning? Alltså, man kanske kan gissa på typ Marilyn Monroe. Alltså. Oj, okej. Okay. Alltså. Ja. Det är Ulla Jakobsson. Ja, det är Ulla Jakobsson. Typiskt. Ja, ikon. Tack Ulla. Legend. Shame. Ja, nej. Ni får en vi fråga gör så till. Gott vi kan. Vilken artist spelar Jasmine som löser impotensproblem och planerar ett ofrivilligt bröllop i filmen Jalla Jalla från år 2000? Åh gud, det här vet man ju egentligen. Säg ditt namn då. Ja, nej men jag vet inte än. Gissa. Har någon gissning? Sylve. Jag vill säga Ulla Skog, men det stämmer ju inte. Det är Lalle. Ja, det är Lalle. Jag visste fan, jag skulle säga det. Okej, hejdå. Det var Lalle. Förlåt. Hejdå. Tack. Gud vad härligt, underbart. Vi har Liv Mjönäs här. Kom Liv, kom för guds skull, kom hej. Hur mår du Liv? Ja, men jag mår jättebra. Gud vad härligt. Nu när jag träffar dig, vad fin ja, du är. Detsamma. Du är här för en väldigt speciell anledning ikväll. Ja. Eller hur? Eller många är ju här för den anledningen. Men du är ju nominerad. Ja. I bästa kvinnliga biroll. Ja. För din roll i Tigrar. Jajamän. Hur sjukt, det är inte alls sjukt, men hur galet det är inte, alltså hur kul är det inte på riktigt? Ja, nej men jag blev så otroligt glad. Jag trodde min agent hade fått en stroke faktiskt. Jag bara, nej men snälla, nu är du ute och cyklar. Trodde du att det var ett prank-samtal? Alltså den har ju varit väldigt hyllad Tigrad liksom. Ja, precis. Ja, exakt. Men jag trodde faktiskt inte på det först. Men jag är så glad. Ja, men det är så roligt. Och Tigrar är ju också Sveriges Oscars bidrag, eller hur? Ja, exakt. Och nomineringarna i Oscarsgalan annonsas 8 februari, tror jag. Ja. Hur känns det? Vad kommer du göra på den dagen? Jag vet inte. Jag har inte tänkt. Vad sa du? 8 februari. Snälla du och jag är i Belgien. Vad gör du i Belgien då? Ja, du får inte säga. Nej, men gud vad spännande. Ja. Men gud vad spännande. Tigrar handlar ju om fotboll, mycket. Ja. Vad är dina fotbollsskills? Nej, men vet du vad? Ja. Jag kan ingenting om sport. Jag älskar sportdokumentärer. Ja. Så jag kan liksom det inre livet hos idrottare. Men jag kan ingenting om idrottare. Gud vad underbart. Det är mycket mer intressant än att se folk liksom putta på en boll. Vad är det för någonting? Jag tycker alla ska gå och se Tigrar. Ja. Och lycka till ikväll. Tack. Gud vad roligt. Gud vad spännande. Jag hejar på dig. Okej. Okay. Mm. Tack så mycket. Underbart. Ha det trevligt. Hej då. Jag säger det inte till alla att jag bara hejar på dem. Och Eva Röse! Kom! Får vi röra varandra? Så kul att se dig. Ja, men nu blev livet så bra. Hur kul är det att se mig? Nej, men alltså det är så kul. Ja, helt otroligt. Nu, jag behöver inget mer ikväll. Nej. Vad gör du här ikväll? Jag vet inte. Jag har smitit in. Jag följde med en vän. Har du fått inbjudan? Ja, jag fick en inbjudan faktiskt. Ja, du fick det. Jag ska bland annat också dela ut ett pris. Ja, du ska. Det var trevligt. Det var kul. Och vilket pris är det? Ja, men vad tror du? Nej, det är okej. Nej, jag säger så inte blir så fel. Bästa manliga huvudroll. Det är ju otroligt viktigt. Herregud, är det liksom ett av de största? Du vet ju inte det här, men vi är ju i samma film, Eva. Nu ska vi se, i vilken? Ja, är vi? Ja. I en av de här stora, kan det vara en av storfilmerna? Ja. Som kommer? Ja. Utvandrarna 3, nej. Du är också med i den. Okej. Vi är med. Utvandrarna 3 eller jag kan gärna bli castad i den. Ja, det kan du definitivt. Som någon bög som springer runt där. Eller hur? Ja. Jättekanal 4. Nej, lägg av. Var du med där? Jag spelar inte en av huvudrollerna, för det gör ju du. Jag spelar en mycket liten roll. Varför? Vad onödigt. Ja, jag tycker det. Det var lite slöseri på talang. Det var många som sa på sätt. Men Emma Molin som är regissör, hon var så, nej Edvin, du får inte mer. Du kan inte överglänsa rösen en gång till. Jag har lång sms om det. Stod i mitt kontrakt bland annat. Nej, men det är otroligt. Du, jag ska skicka med dig en grej. Va? En ballong. Handsprit. Åh, tack gode Krist. Ta två. Fan vad gott. Jag vet ju inte vad som händer där bakom scenen. Herregud. Tack snälla Eva. Ha en så trevlig kväll. Hej då. Eva, otrolig kvinna. Fantastiskt. Ett ögonblick, ska jag bara ställa dem här.
Så, då var jag tillbaka i rutan. Vad hände mer här bakom? Åh, gud. Nu kommer Edvin. Jag är så nervös. Åh, gud, jag är jättenervös. Och hans med skådespelerska i Young Royals. Guys, hej, detsamma, detsamma. Vem har vi här? Din ridning heter jag. Och? Frida Argento. Vad okända ni är. Ja, lite. Ikväll är vi det. Det är helt sjukt. Vad har ni gjort i år? Ingen vet. Nej. Ingen vet, ingen har en aning. Ni gjorde en liten independent-serie som har gått. Jättebra. Nej, den har gått många förbi. Men ni är ju superstars från Young Royals, båda två. Dina ord, inte våra. Men ja, vi är ju vi har gjort en serie som heter Young Royals. Ja. De är superstars. Och nu börjar ni snart filma säsong två. Ja. Hur känns det? Det är skitkul. Det är roligt att träffa alla igen. Nej, vi är superpeppade. Och vi tror att det här kan bli en väldigt fin säsong. Det tror jag med, herregud. Det är din favoritserie. Nej, men det är det. Och jag har ju sagt det i alla medier som finns. Men jag har ju liksom i princip skrivit manus till Young Royals. Vi har fått höra det. Ja, precis. Nej, men vi tar det. Det här betyder väldigt mycket för er. Men ni är ju inte bara här ikväll för att vara unga och härliga och talangfulla. Nej. Ni är ju här för att dela ut ett pris. Jajamän. Eller två pris. Eller två priser, förlåt. Ja. Hur känns det? Kul, men nervöst. Vilka priser är det? Bästa klipp och bästa mask. Oh my god. Nej, men det är jätteroligt, men vi tänker att vi använder någon, om vi gör något fel så bara försöker vi använda en skärm. Men snälla, jag gör så mycket fel redan idag. Jag sa att du nominerade bästa dokumentär. De sa, nej, det vet inte. Du hade ett jobb. Jag hade literally ett jobb att lära mig alla nominerade. Vad tror ni? Tror ni liksom något galet kommer hända ikväll? Eller tror ni att det kommer gå smuts? Man hoppas väl alltid på nakenchock, eller? Oj! Nej, skojar. Wow. Nej, men jag vet inte. Nej. Kanske något wildcard som vinner eller oväntat. Det vore kul. Men det är väldigt många bra filmer i år. Ja, det är många som slåss liksom. Alltså man kan inte riktigt förutsäga. Nej. Hör du hur ordentliga låter nu? Jag var så ordentlig. Jag har aldrig hört det så ordentligt. Det är otroligt. Men jag tror att vi kommer se er båda i USA nästa gång vi ses. Oj. Så kommer jag stå och rotta runt på röda mattan där på Oscarsgalan. Så kommer ni gå där. Det låter fantastiskt. Ja. Skriv upp det i almanackan. Yes. Det tycker jag verkligen. Hörrni, nu ska ni få gå och förbereda er. Skriva manus. Tack. Skriva manus. Det var några timmar kvar. Tack snälla för att ni kom förbi. Tack själv. Vi ses i vimlet. Puss, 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 puss.